Ska vi se här, hur var det då? Försöker jag ligga så rakt som du kan. Jag känner mig så elegant. Jag ser precis ut som henne på videon där, tror jag. Jag tror jag gör precis tvärtom, så vad hon gör då? Tänk på att du ska ligga på sidan och inte falla tillbaka på rumpan. Men du är vig, men du kommer upp för långt för att du kommer ner på rumpan, tror jag. Du ska lägga dig mer på sidan. Jag ligger bara på sidan, herregud. Vad styr han? Vad fan ligger jag bara? Röven. Jag är bra om jag får upp benet, va? Ja, men du får upp benet väldigt högt. Men jag tror att du ska ligga mer så här. Du ska ligga så här, va? Ja, det är de här cirklarna. Ja, just det, vad cirklar, ja. Du är ju redan bättre än vad du har gjort de andra dagarna. Det bränner att då. Åh, herregud. Jag slutar av människa. Vad jävlar. Kom igen. Vilka kramp, tror jag. Kom igen. Nu höll på att andra höll, tror jag. Tänk på att föra den så långt att du kan så att du känner i rumpan också. Ja, oh, du, den känner jag i alla fall. Åh, min röv. Kom igen. Kom igen. Kom ihåg andas. In i näsan. Herregud. Kom igen. Fan då. Nej, nu får vi faktiskt sluta. Gud i himmel. Jag har kittat lite luft i benen. Kom igen. Jag får kramp i röva. Jävlar, nu ser jag fram då. Och så och bak. Och fram. Och bak.